Hej, kom jag gående så här, för jag har en ny, jag har köpt ett nytt kamerastativ. Och så sitter jag här vid ett bord som vickar och så sitter jag på en stol och så får vi se hur bra det syns, för det är jättemålet ut idag. Jag har precis filmat den här videon och så bröts det i vanlig ordning. Och nu har jag förstått att 8 minuter kan jag filma utan att det bryts ungefär. Så jag ska kolla på min klocka lite grann. Och den här, jag ska visa vad jag har köpt på sista tiden, det är det jag tänkte göra. Och den här filmen får jag dela upp på 2, märker jag nu, för jag kommer inte hinna visa allting på en video. Så var det med det. Vad var det mer jag sa i den förra videon som jag inte kommer ihåg vad jag ska säga nu? Skitsamma, det var säkert inget viktigt. Jag tänkte börja visa, jag visade vad jag köpte här om månaden från Beauty Bay. Och då så sa jag att jag hade beställt ett cargo rouge som var trasigt när det kom. Så. Och de var ju vänliga och skickade ett nytt förstås. Och då ska jag visa hur det ser ut. Jag har lyssnat lite i den här förpackningen, lite synd. Så där ser det ut, det är liksom randigt. Fast, ja ni fattar. Vad sa jag att det heter? Nej, det sa jag inte. Coral Beach. Och nu ska jag försöka sätta fast det i den här. Nej, jag tror faktiskt att jag ska köpa mig en sån här Sea Palette till. Och sätta i de här. Även om jag gillar de här burkarna så är det bara irriterande när de lossnar. Men hur som helst, det gamla råset, det fick jag ju behålla då också. Och så tänkte jag att nu ska jag öva på att pressa om det. Så det var mitt första pressa om-projekt som jag hade. Och det blev faktiskt så där. Jag tyckte det blev ganska fint för det var första gången. Det är helt slätt, eller ja, nästan helt slätt. Nu försvinner ju ränderna förstås när man pressar om det. Men det är fullt liksom användbart också. Så jag har 2. Det är jättebra ifall jag skulle få slut på cargo rouge någon gång, så har jag 2. Hur som helst förvarar jag båda här i nu bara för att jag har ingenstans att göra av dem riktigt. Det var det. Och för att pressa om, ni som inte vet, isopropylalkohol behöver man då. Och det här har jag köpt på apoteket. Det är sån jätte, vad kladdig den var, jättehög alkoholhalt. Jag vet inte. Det var det, och från den gången från Beauty Bay så hade jag också köpt ett annat rouge som jag glömde visa från jag vet inte hur man uttalar det, P tyskt YR cheekstain i rosé, ser så, måste jag visa, ser så där, och så ska man vrida upp då. Titta vad lite det, jag kommer inte ihåg vad det här kostade, men världens minsta, aldrig sett så lite. Ja, det får bli ett bra första krämrås som jag har. Jag har faktiskt inte haft någon renodlad sån här krämrås förut, så det kan väl vara bra. Det här borde ju inte ta så lång tid att andas slut på, om det är nu det man vill då. Den är väldigt rosa, vi får väl se vad jag tycker om färgen. Det var det från Beauty Bay för länge sedan. Sen så köpte jag hos, där jag gör mina fransar, så köpte jag från Art Deco. Art Deco brukar jag också köpa från Beauty Bay, men just det här var köpte jag från salongen som heter Beauty Inc. För övrigt, sån här ögon makeup remover bara. Jag håller ju på att göra slut på en sån här liknande i mitt midsommarprojekt. Så den här får komma sen helt enkelt. Det är bra att gå i tid. Den andra är typ nästan full också, men ni vet. Sen gjorde jag en beställning från Helena Rönnblads webbshop By Her som jag brukar köpa. Bland annat köper jag den här Paese ansiktsprimer för, som ska vara mattifierande. Den tycker jag är jättebra. Jag köper också ett minerallöspuder därifrån, Jag Mineral tror jag det märket heter. Så det brukar jag återkomma och köpa. Sen köpte jag också från henne den här, en sån här Kleenex lite dammigt ser jag, ser ni? Som man har Kleenex-dukar i. Den är rätt så snygg tycker jag. Jag har framme. Så. Den var lite dyrare. Den kostar 400 kronor. Det var det jag köpte ifrån buyher.se. Kan man väl heta. Och det andra. Sen gjorde jag en beställning på Coco Panda för ett bra tag sedan. Köpte den här Konjac Sponge. Sån här som man gör rent ansiktet. Jag brukar använda den i duschen. Jag tycker de är jättebra. Det blir som en mild peeling. Så behöver man inte ha några rengöringsmedel. Jag köpte, passade på att köpa, det var väl några bra priser eller någonting. NYX Matte Finish
setting spray. Det gillar jag också. Sen köpte jag den här som är en sån här hållare som man också har. En sån här plast. Vad heter det? Kommer inte ihåg. Sån här genomskinlig plast i alla fall som är så populärt nu. Den här är ju skitbra. Den kan man ställa så här pennor i. Så ser ni storleken. Det finns också lite andra fack som är så där så de står rätt upp. Den här har jag framme på mitt sminkbord. Och jag gillar den jättemycket. Den tar jätteliten plats men jag får plats med jättemycket saker som man inte vet vad man ska göra av. Jag köpte också på Coco Panda en Reed Techniques ögonbrynsborste med borste där och någon sorts kam här som jag tror man kan använda till kamma ögonfransar eller kamma ögonbryn. Vad vet jag. Jag har inte använt den sidan än. Sen köpte jag också från Reed Technique en sån här läpppenna som man kan ha med sig i väskan. Det ska vara så där när man sätter på den. Så, och så knockar den ner så att den inte blir böjd antar jag. Eller kladdar. Den har jag inte provat än. Lite lös. I sin lilla form. Mm. Sen köpte jag från NYX en läpppenna i färgen Nude. Har inte provat heller. Det är en... Så ska vi se. En sån här... Sån, jag vet. Jag är så snabb nu på att göra slut med mina läpppennor så jag måste ju köpa nya. Jättesyn. Sen köpte jag från Bare Minerals Marvelous Moxie, också en läpppenna. De här har jag hört så mycket bra om. Det här är den färgen, Mauve Me heter den. Det ska bli kul att prova den. Det är också en sån här som man vrider upp. Den här vet jag inte om man kan... Jo, den kan man vrida tillbaka. Vissa sådana här går inte att vrida tillbaka, men den gick. Det ska bli kul. Det var lite mer rosa-aktig ton. Och så fick man på köpet den här, Refreshing Shower Gel. En liten tub med duschkräm från Delicate Touch. Sista grejen jag köpte på Coco Panda är den här lite stora grejen. En väska. Necessär, kallar det vad ni vill. Jag tyckte den var lite rolig. Så, och så hoppas ni ser det här nu då. Så, och så får du plats massa saker där. Den här tänkte jag ha på båten. Vi har båt. Förvaren, smink och lite annat. I sommar. Eller kanske till något annat, jag vet inte. Det var kul, tyckte jag. Nu ska jag ta en paus och så ska jag filma resten. För jag vet att det kommer brytas annars. Vi ses om en stund. Hej!